Hej. Jag har fått besök av någons bobe här i min ateljé. Hej på dig. Ska vi se, ska vi göra en liten husbil här och så ska vi ha en liten väg här, tänkte jag. Thank you.
Ja, vi har lite, jag håller på med himlen här. Det är bara skissat. Thank you.
Thank you.
ska ju göra vägen lite. Jag ska fixa hjulet sen där också på husbilen där. Det ska bli lite större. Men jag tänkte att vi ska ha lite gräs och lite jord på stigen, vägen här. Så ska vi se hur vi ska till det på något vis. Vi kan ju ta... Ska vi ta den? Eller vi kan ta... Vilken hönsel ska vi ta? Eller ska vi ta en ny? Eller ska vi... Så egentligen skulle jag vilja ha... We'll be right back.
be coming home to stay. Goodbye, I hope I see you someday. We've been going through some good times. Too bad it's gonna end this way. Ja, då fortsätter vi. Den 28 i nionde 2021. Har regnat hela natten nu. Men nu är solen framme. Och jag tog en liten cykelrunda. Och nu är jag i ateljén. Har lite ryggskott. Men... vi ska väl klara av och måla lite, tänkte jag. Det är ju bra att hålla sig igång. Egentligen ska man väl stå och måla. Eller ja, jag sätter mig. Jag ska se, jag ska ha lite. Okra och lite burnt sienna.
Det är lite grötig. Med blått och grönt.
Thank you.
film som paret Palme när Olof senare mördades. Nu spelar Robert Gustafsson den så kallade fjärde mannen i serie. Och Lasse tävlar i racing, allt för världens barn. Nu blir det Ekonyheter, klockan är ett. Här är Katarina Boyven. En person har anhållits i sin frånvaro misstänkt för sprängningen av ett flerfamiljshus i Göteborg, skriver polisen på webben. Den anhållne är på sannolika skäl misstänkt för allmänfarlig ödeläggelse, grovt brott. Polisen utreder om det kan vara ett vräkningsärende som ligger bakom explosioner i centrala Göteborg i tisdags morse. Där skriver GT och GP. En man i 50-årsåldern med kopplingar till huset där explosionen skedde är ett av polisens spår, bekräftar källor för Ekot. Högsta förvaltningsdomstolen ska nu pröva om enskilda kan få ersättning för sina rättegångskostnader när de får rätt mot en myndighet i förvaltningsdomstol. Idag får enskilda själva betala sitt juridiska ombud även om de vinner i domstol. Något som är ett problem, till exempel för människor som överklagar sjukpenningsbeslut. Centrum för rättvisa som driver fallet anser att dagens situation strider mot principen om en rättvis rättegång. Thank you.
the sky. I wait and I wonder with my eyes to the sky. Towards infinity. Into space. Now I'm sailing. Jag tror vi ska rätta till muren här lite grann. Ska se, jag tänkte vi skulle ha...
Så. Tog iväg det. Ska vi göra en snyggare signatur. Tycker jag. Om jag nu är klar med den vill säga. Det är jag väl. Ja. Nu är den signerad. Den får väl vara så då. Och det är den 7 oktober, torsdag, 14.20. Solen skiner faktiskt. Som sagt, jag tror att den är klar. Man skulle kunna fixa till lite med skuggor och så här. Både med träden och med staffliet och alltihopa med lite skuggor. Men jag vet inte. Får se. Jag har signerat den, men man kan ju alltid lägga till i efterhand. Men kanske lite skuggor kommer på sen. Jag ska låta det stå nu, så ska jag titta sen för att se om jag lägger till. Så annars håller vi här nu. Okej.
When my time finally comes around, and when I find myself knocking on heaven's gate, I still pray that it's not too late. Oh Lord, sweet Lord, please show some mercy upon me. Been going through things that I regret, but none of them was with you. So baby, sweet darling, please show some mercy upon me. Yeah. I sit alone at night, just scheming. See ya.